Radio 1 och här är värmeldingen. Idag är det med 32 grader i Trondheim. Åh, vilken i toppen är faller. Åh gud, kort det ska. Jag bara må ha en kolaboks. Får du på Eto? De har 24 boxar till 99 kronor. Det måla vara nog. Eto, för första gången på vägen.